Evelina Månsson tränar vinnaren. Julian Cordeaux i sulkyn. Bella Jänke har vunnit kvällens femte lopp. Grattis Julian. Tack så mycket. Du var offensiv ikväll. Ja, jättestark. Så jag kan sitta i linjen. Så det är bättre att köra med tempo alltid. Jag kan inte like, byta tempo like, direkt. Men det var jättefin idag. Vad säger du om den här hästen? Det är en fin stor. Jag har like, 4 år. Jag har like, många problem like, sista år. Men nu kommer jag på toppform. Så det är kul. Jag sa det till dig. Du brände av en rejäl provstart här i bakvarv alldeles innan. Ja, men du mest. Det är bättre när jag är jättevarmt. Det är bättre att du kör snabb i andra provstart. Så det var bra feeling. Och det var en lätt seger. Ja, precis. Så på bra tid också. Så Stort grattis. Tack så mycket. Julian Cordeaux, Evelina Månsson, Bella Jänke vinner.